Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är återigen dags för RIP januari. Och denna gång så köper jag skins, pickaxes, gliders, you name it. För varje gång jag själv blir inboxad. Antingen om en fiende eller om jag råkar boxa in mig själv av misstag. Så att ja, det här är RIP som vanligt. Och vill ni ha RIP januari idéer eller videos hela januari ut, så dra i så fall en tumme upp. Får vi 2000 likes så kommer jag fortsätta med denna serien. Och vill ni supporta mig extra mycket, använd jättegärna CreatorKodKebab i toppen. För det är tack vare er som använder KodKebab som gör att jag kan göra sådana här typer av videos. Och tack så mycket till alla er som använder KodKebab. Men nu hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Det är ju RIP januari och det är dags att köra igång igen. Jag kommer köpa skins, bilskins, gliders, pickaxes, backblings för varje gång jag blir boxad. Jag blir fullboxad av ett svett eller om jag själv boxar in mig. Så varje gång jag står i någon annans eller mina egna byggnader med fyra väggar och tak, då är jag fullboxad. Saknas någon av de grejerna, till exempel tre väggar och tak, då är jag inte fullboxad, utan jag måste stå i en box, fyra väggar, en fyrmannabox eller en enmannabox. När jag boxar någon annan, men då blir jag, ja, så länge inte jag själv blir inboxad i den, så får jag ju boxa någon annan. Men det är inte ofta man boxar någon annan om man inte själv är inboxad. Nej, jag vet det fasiken. Men i alla fall, vi ska kolla itemshoppen. Vi har fått lite nya skins här. Jag kommer gå ner efterhand och se vad det är för skins i itemshoppen. Den där pickaxen var riktigt cool dock, den som var blå. Men vill ni supporta mig allihopa, får ni gärna skriva in supporta CreatorKodKebab om ni vill. Det stöttar mig väldigt mycket. Och tack till er som använder KodKebab som gör RIP januari möjligt. Men har alla fattat reglerna eller? Är allting kapisch? Och jag har ju bara 29 000 V-bucks kvar med nu. Så att jag, förr eller senare kommer det bli att jag måste hämta plånkan. Ja, jag hoppas också att enemy skinsen är borta. Det känns som det, för det är ny vecka nu. Men vi hoppar in i ett game. Okej allihopa, då kör vi då. Kör på skins när jag blir uppboxad eller boxar upp mig själv. Och det värsta med detta är att jag kommer antagligen glömma. Jag glömmer ju direkt. Det är typ så när jag körde att jag inte fick gå in i byggnader. Jag glömmer. Men observera, det måste vara fyra av byggväggar eller byggtak. Så att här är jag inte inboxad. Om jag hade satt en vägg här så innebär det inte att jag är inboxad. Utan det måste vara fyra sådana väggar och tak. Har alla förstått? Förstår alla the rules? Rules are rules. Det är viktigt att inte glömma att rules are rules. Alltså den här healen tar för lång tid att poppa igång. Den här healen är fett seg. Är det inte det? Fattar inte vad syftet är. Är detta en party heal eller? Alltså den healar hela partyt. Är det den? Det är den syfte är, eller? Jag kör ju aldrig med någon. Där ja, första man på rakning. Vem vill smaga? Är det ingen som vill smaka? Det var ju någon mer. Ja, vem är dummare? Behöver vi ens vara dummare då? Jag litar inte på dummarna längre efter Algot som gick och la sig klockan 7. Det hade nog varit bra med en dummare. Alltså kan man hitta några shotguns i det här spelet? Hur känns det nu då när alla börjat skolan? Är det kul eller? Nej, kommer äppelmannen nu eller? Alltså körde han och lämnade den här bilen? Han ska dö. Nej, du ska dö. Kolla nu här. Du kommer första rakt i facet. Så vad i helskotta. Han byggde en vägg och trappa, sen sprang han därifrån. Och nu poppar han en feting. Så vad är det där? Är det en plebb eller? Vänta lite här nu. Vi har problem här på Kebabi. Så har vi den här långsammaste healen i EU. Ah, man får sån här gravity. Det är lite coolt dock. Får man någon speed boost med? Här uppe har vi han. Kom nu då, please. Jag drar inte. Där är han. Ah, han sniper. Han slänger med. Jag sköt inte ens mot dig. Jag sköt inte ens. Jag sa. Kom han eller? Tror vi på detta? Men alltså, jag skjuter inte ens på han. Får man göra så här för Epic Games? Alltså, jag fattar inte. Vill han teama eller inte? Så, ha det gött. Hej. Nej, vänta! Vad gjorde jag nu? Vänta lite här nu. Alltså jag vet, det här är ett skin, men jag vet inte om jag råkade boxa upp mig flera gånger här. Boxade jag upp mig precis? Nej, jag måste kolla vad som hände. Där är ju ingen vägg, så där måste jag ha klarat mig. Och där måste jag med ha klarat mig. Här är ingen vägg. Åh, jag failade alltså i slutet. Fan med, jag trodde att jag fail, eller bra menar jag. Jag trodde jag failade hela vägen upp. Det är ett skin va? Det är inte två. Men fan är dummare. Säg inte att vi måste utse en dummare ändå. Är det ett eller två? Ett va? Okej, skriv ett för ett och två för två.
så får vi se. Ni måste ju vara ärliga. 100% ärlighet. Är ni ärliga? Ärlighet var alltid längst. Ett. Okej, okay, fler skriver ett. Då är det ett skin. Kom ihåg detta nu, dumman. Ett skin ska köpas. Det är viktigt. Vi får inte glömma det. Det är ingen jäkla cheating här, okej? Okay? Jag fattar inte hur jag inte kan ha en ordentlig shotgun. Fy fan vad dålig jag var och missade mina sniperskottsband. Jag till och med skulle trolla han. Eller lura han. Så missade jag mina chanser. Han ville ju gå för 1v1. Och så är jag så jäkla tråkig och bara skiter i det. Så det är ett skin allihopa. Alltså det här kan bli första one-shotten. RIP januari 2024. Jag boxar nästan. Jag boxar inte i mig helt. Nej! Fan med! Fan, det kommer Travis. Det måste ju vara Mr. Savage. Det är min kompis. Jag vet, jag boxade in mig där. Eller han boxade in mig rättare sagt. Jag hade ju 3 väggar. Jag håller upp 4 men säger 3. Jag hade ju tak och sen vägg, 4. Och sen så kom han och gjorde den sista väggen. Så att han gjorde så att jag är tvungen att köpa 2 skins. Inte jag. Så totalt 2 skins blir det. Det räknas också, precis. Det är om både motståndarna boxar upp mig eller jag själv. Så det är 2 skins. Vad köper vi då? Ska vi köpa den nya? Jag tänker ju så här. Det här nya skinnet lär säkert vara i itemshoppen under en längre tid. Så frågan är om man ska gå ner och kolla vad som finns. Eller ska köpa den nya nu direkt när vi ändå är igång. Vad säger ni? Ska köpa det? Jag vill kunna göra RIP januari i flera dagar. Men risken är att köpa denna så förlorar jag ju. Köp det. Okej, vi köper det. Create a Code Kebab. Får man inte ens något RIA skin? Vad är detta? De brukar ju alltid ge lite RIA. Om man köper pickaxe och... Kan det försvinna imorgon? Är det det? Oh, den var snygg alltså. Sunspot. Jag gillar den här blåa skinnet. Okej, så vi köper den och pickaxen. Det här är ju nya Starwand. Det här kommer ju bli svett pickaxe deluxe. Ska sätta på en nice combo här nu bara för det. Med den. Eller hela hans combo. Okej, vi kör igen då. Let's go. Det är dags nu allihopa. Det är dags att visa... Ja, just det. Alltså det här skinnet var fan snyggt. Var det inte det? Skala 1-10 på detta skinnet. Om man tar fan pickaxen, kolla. Visst ser det coolt ut. Det här är fan lite ett kebbeskin. Ja, där kom en siren. Min hund ligger bredvid mig. Kan du säga hej Elton till min hund så kommer han reagera. Hej Elton! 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 Woof! Okej, okay, vi kör här igen då. Nästa försök. Frågan är om det kommer att bli en win någon gång idag eller? Det här kanske blir första RIP januari som jag faktiskt vinner när jag inte kör med Isabel. Jag har ju bara vunnit när jag kör med Isabel. Eller jag har bara vunnit när jag kör med Isabel. Så jag har aldrig vunnit när jag kör solo. Än så länge under RIP januari 2024. Nytt game, nya möjligheter. Erik, alltså jag kan inte köra med Noob Erik. Om ni hade fått välja en duo, hade ni valt mig eller Noob Erik då som duo? Alltså tänker ni på Noob Erik så kan man tänka, ja ah, visst han har dödat Mr. Savage. Men tänk Kebbe den store. Carry, in-game leader, fragger, på ett glatt humör. Det kan inte bli bättre. Noob-Erik kallas ju Noob-Erik av en anledning. Det är ju fortfarande Pleb-Erik. Noob-Erik är ju också lite toxic. Alltså snälla någon. Varför är det bara en massa autoshotguns här? Nej, nu kör vi. Där har vi första killen. Är det någon mer här? Chilla mannen. Okej, han drar. Sniper. Ta fan sniper. Skit i bollarna. Vem behöver bollar? Nu kör vi. Ett skin. Vadå ett skin? För vadå? Oh my god. Ja, nu kommer de här. Kolla nu alla P12. Nej, det här är inte. Nu är det ett skin. Det är ett skin. Alltså, ville du något, ha? Just det. Jag tänker inte boxa in mig där. Hur många skins är vi uppe i? Du man, är vi uppe i 1 eller 2? 2. Många säger 2. Ni som säger 2. Är ni verkligen Kebeliever? Okej, det här är inte ett skin. För det är inte min vägg och inte min vägg där. Så det är Gucci. Alltså, det kan vara 2 skin. Men alltså, min sniper. Vänta nu här. Jag blir helt galen på detta. Så. Nej, men nu har jag en shotgun. Så. Men nu har jag 2 snipers. Vänta. Så. Herregud. Är vi på 2 skins? Ja, vi behöver ju kolla. Vi behöver ju kolla replay. Om det är 2 skins. Han litar inte på någon länge. Åh, oh, hörde ni? Hans huvud dunkade som en plåtbit. Hör ni det? Typ som jag sköt en bil. Bonk. Var det bara jag som hörde ett plåtljud? Kolla nu här när drar han i facet. Alltså, hör jag någon här? Nej.
Så, vad ville du va? Mamma mia. Oh my god. Hur många skills är vi på? Det var ingen fail där. Det är jag helt hundra på. Där var det ingen fail. Så vi är fortfarande på samma antal som jag var på. Men det antalet är ju fortfarande oklart. Det är antingen ett eller två. Ingen får luras. Luras man så kommer kråkorna och bajsar på er tungor. Ja, du är död. Ta det. Han boxar inte in mig helt. Okej, okay. Jag ser fortfarande att det är en vägg här. Så är det lugnt. Oj. Oj, vänta. Vänta, det här. Om jag inte lägger en vägg här. Oh. Ja, där sket det sig. Där sket jag i det blå skåpet. What the hell? Oh my god. Det känns som jag behöver dra härifrån va? Idag. Jag vill inte tjata om det. Men det känns verkligen som vi behöver en dummare. Här går jag och plockar äpplen. Vad är äppelmannen när man behöver han? Ja, han har säkert börjat skolan. Det kanske är det. Han började i skolan i måndags. Det är därför att äppelmannen är kvar länge. Nej, nu går jag in i fight mellan två juveler här. Vi har ju han som sitter i en busch där. Och sen har vi en bilsnubbe. Som kommer där. Och han har tre stycken. Och det känns lite rip. Grappla dig till mig då så ska du få smaga. Du har tre stycken juveler. Kom nu då. Ja, trillar ner från berget. Ja, du är skitduktig. Ja, vad du är duktig. Ska jag boxa in dig? Vänta lite. Innan vi fortsätter med videon så kommer här ett litet reklamsnutt för Bastard Burgers. För jag är ju ambassadör för Bastard Burgers. Och Bastard Burgers har tagit fram två stycken borgare som heter Southwest och jävligt hot. Och nu ska ni få se när jag var testad att äta en av dem. Denna borgen heter alltså Southwest och är en del av Bastard Burgers Hall of Fame som kommer att finnas då tillgänglig under hela januari och februari. Tillsammans med en annan borgare som jag inte har testat än som heter jävligt hot. Vilket också är en Hall of Fame borgare. Men denna borgen som heter Southwest består av ranch dressing, krispsallad, gul lök, dubbelost, bacon, pickles och sriracha. Jag tog ju en dubbel boja nu, så jag tog ju 120 gram gånger två. Så den stor bojare, den var riktigt smarrig. Och sen ska Isabella också testa och hon trycker in hela bojaren i flabben. Och det är ost och kladdigt överallt. Detta är ju en Hall of Fame-bojare, så det är en bojare som har funnits innan som de tar tillbaka igen. Så denna serverades första gången februari 2019. Och nu finns den under hela januari och februari månad. Så passa på nu under januari och februari att testa denna Hall of Fame-bojaren. Och nu fortsätter vi in till video. Så. Ja, det är okej, hur många skins var det nu då? Var det tre skins? Och vilka tre var det? Ja, vi kollar replay. Okej, nu kollar vi här då. Vissa säger att första skinnet var här. Men jag vet det fasiken om det var här. Det var här han jultomten kom. Du man. Är detta en inboxning? Är det? Ja. Alltså det är ju... Alltså många säger nej, många säger ja. Ni som säger nej, är det för att den inte är hela vägen ner? Vi får göra en omröstning. Är detta en inboxning? Ja. Nej. Nu har jag en minut på att rösta. Sanningens ögonblick. Är det en inboxning? Svaret är nej. Ja då! Det är inget skin. Dumman har talat. Det är inget skin. Det är så vi rullar. Här har vi andra. Här kommer jag ju sätta en vägg där. Är detta en box? Det är ju inte mot reglerna så här. Egentligen. Vi sa ju att det skulle vara en enmanna box. Men jag sätter dock en vägg till här eftersom han börjar spraya där. Så att det blir ju ett skin här ändå. Då är det två skins då alltså. Det här är ju inte tråkiga skins. Det här är ju win-skin. Vi köper den. Kod kebab. 27 000 V-bucks är kvar. Inte nu längre. Där var det 1 och 2. Rip. 25 800 kvar. Och så köper vi 100 wingtip. Oh my god. God. 24 600 V-bucks kvar. Det här är rip. Ja, skinnet var väl ändå ganska coolt, eller? I've been sitting by you since I don't know when. Ah, fasiken, han står igen. Nej, det var fan. Han rörde sig som en riktig spelare precis. Vad tycker ni om chapter 5 nu då allihopa när det har varit ute ett tag? Är det win eller saknar ni chapter 4 eller 3 eller 2 eller 1? Eller är det bra? Vad är overall intrycket? Om vi spelar här. Är vi redo för rag the facet? Ska du sitta där och campa eller? Det här är min egna, det är inte min egna box. Du har skitit i det blå skåpet nu. Fan! Alltså var det ett skin på det? Alltså jag vet inte ens.
Var det det? Kolla nu här då. Här får jag ett sniperskott i stjärten. Och nu är frågan om jag boxar in mig. Ja. Ja, det är ett skin. Semisvetskin ändå. Köper den. Kör vi igen. Är han död? Ja, det är farligt här. Det här är alltid... Varför är det alltid typ 100 plebs här? Alltid. Varenda gång jag landar här är det 100 plebs. Och jag vet inte varför. Kolla. Ja, vad onödig damage. Varför landar du här där då? Ja, men det är här jag får mina kills. I plebstaden. Fortnite har glömt släng eller sätta ut vad sina AI ska spana. Så du sett, har då alla... Så allas AI spanar ju här. Och det är då jag går hit här och fiskar upp lite kills. Jag kommer ihåg när detta köptes var nytt och jag landade här. Du sa jag till och med, tror jag, att detta skulle vara mitt nya mainställe. Att jag minns helt fel. Nu är det fan en win allihopa. Oh my god! Shit! Jag vill nappen fejla. Jesus. Vågar jag pusha ner på han? Jag sköt alltså fel. Tar man fall damage av denna eller? Gillar jag han här? Det är ju frågan. Inga skott. Min bil jag drar. Så. Det går lite ringrostigt idag känner jag. Har jag inte upp ordentligt eller? Kanske blir en win nu. We believe in a win. Vi har targetat av något skit. Detta är kanske the game. Två medaljonger här inne. Där inne har vi en färding. Så, jag är redo. Jag är redo. Nu är det ingen jäkla campingar. Det är dags. Två medaljonger står jag inne och slåss. Oj, jag är topp 10. Där uppe är de. Har jag loot i detta? Kör vi. Någon är bakom mig. Fan, drog han. Nej! Nej! Fan! Nej! Fan med! Vänta! Hur många skins blev det där? Alltså jag är lite rädd att det blev 3. Första skinnet hade jag dock editat. Jag gjorde... Alltså det kan vara... Jag måste kolla. Det kan vara 3 alltså. Okej, nu ska vi se här då. Här gör jag ju något misstag. Jag visste att någon sköt med sniper. Lägga den väggen där. Men sen råkar jag gå ner och så råkar jag... Ah, jag la aldrig någon vägg. Okej, jag trodde jag la en vägg där nere. Då är det bara 2 skins. Här blir det 1 skin. Där blir det 2. Det är bara 2. Det är Christmas. Alltså jag vill inte köpa gliders för 1200 V-bucks. Men rules är väl rules antar jag. Alltså det är så rip att jag införde gliders i denna rip januari. Ah, jag hatar att wasta mina V-bucks på gliders. Och sen en pickaxe på det. 800. Ah, nu ska vi se om det ens finns något kvar här. Vänta. Det finns en glider för 200 kriapris. Jag ska fan vinna nu ska ni få se. Sista gamet. Jag ska bara visa att jag kan vinna nu. Okej. Okay. Det är det enda jag bryr mig om. First blood. Kebbe on fire. Ställa bananen. Det var som fan. Ett app i sommarkollo. Jaha. Han gick in och köpte 3 fetingar. Och sen drog doan. Fan, jag skulle låtit han vara. Hey bros. Han tror för fan att jag är en bot. Just det. Just det, Britt-Marie. Min favoritmatet är... 110. Jag måste verkligen dra. Nej. Nej! Du skämtar! Jag hade ju inget sprayvapen. Jag hade ju bara min sån här... Pam, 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 pam. Ja, det där är det sista. Det är den här glidern för 200 ria V-bucks.
Ja, den här glidern var ju den mest värda glidern jag ever har köpt typ. Men där har vi det. Hela itemshoppen är alltså uppköpt. Hoppas att det släpps lite mer skins imorgon som jag inte har och äger. Och så länge vi når 2000 likes på varje video så kommer detta fortsätta hela januari ut. Men dra en fet tumme upp om ni gillar det jag gör. Subscribe på kanalen och använd gärna Critical Kebab om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.